Hej allihopa! Välkomna tillbaka till en ny spelvideo. Nu så ska vi köra deal or no deal igen. Tydligen så går det fortfarande att spela. Fast Flash har inte stängts ner för mig än. Det är konstigt. Det skulle ju stängas ner. Nu kör vi, det var länge sedan. Deal or no deal, ska vi se. Vi kör ett försök. Ett till tre försök. Nu kör vi, ska vi se. 16. Öppna den. 5 spänn, okej. Okay. $5, bra. Okej. Det går någorlunda bra. Ingen tur, ja. Det går bra, guys, det här. Nu ska vi ta nummer 6. Ja, men det gör inget. Jag har så många här kvar. Det är 1 miljon. Nej. 20. 24. Okej, okay, men det gör inget. Ja, ja. Man kan inte vara bra på allting. Man har nog inte typ allt. Nu kör vi. Okej, okay, 100 000. Det var inte 1 miljon. Oj. Oh, fuck. Vi kör igen. Yes, deal. Jag råkade klicka. Tusan, jag blev av med miljonen. Ja, igen. Nu kör vi. Nummer 7. Nej. Skojar ni med mig? Nummer 11. Nej. Nummer 18 då. Tack. Okej. Okay. Nummer 10. Vad bra. Yes. Och nu när jag gör med glasen så rycker jag, så sätter jag till, så rättar jag till dem lite bara för att de inte ska åka ner. Ah! Det här är sista vi kör. För annars blir videon för lång. Ah! Okej. Okay. Okej. Okay. Oj. 75. Nej, det blir 25 000, okej. Okay. Tror det var den först, men det var inte. Nope. 15. Okej, okay, guys, jag får fan 1 miljon kvar. Jag kan få fan klara det. Vi hoppas det inte är copyright med musiken. Utan och säkert 1 miljon. Nej. Nästan. Nej. Kan jag få från min 1 miljon? Bra, guys. Metall. Yes, guys. Jag har snart 1 miljon igen. Tror det är typ 10 000 dollar. Ja, men det är ett mycket, det är 100 000. Okej, okay, nej, det ska jag inte ha. Nummer 3, det är säkert 1 miljon här bara. Nej, var det inte. Nej, guys, jag tänkte att jag kunde klicka igen, men det kunde jag inte. Och det är inget kul att pynta in vid det tidigt. Det var kul. Ja, nummer 22, kom igen. Guys, det är alltid de två. Eller 1 miljon. Kom igen nu. Ni har 2 dåliga och 1 bra. Kom igen nu. Oj, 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 oj. Jag har alltid 400 dollar. Alltså 4000 kronor. Eller 10 miljoner kronor på spelet. Vi ska tacka nej för den här. Yes, då kör vi. Nej. Va? Nej. Åh, jag förlorar igen, guys. Ja. Då får jag tacka för att ni tittar på den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera, spring på och dela, så missar ni alla nästa video. Ha det bra, det är bäst. Hej då.